Okej. Exakt hur man gör en handvolt. Som vanligt är det bra att kunna de här vanliga grejerna. Typ stå lite på händer, hjula, gå på händer, kullerbytta, allt sånt. Och sen vad man kan börja med då, det är att bara sätta i händerna och trycka lite. Så man kommer så här, ner med händerna. Försöker trycka till lite. Det är liksom trycket där vid i axlarna. Chassé ska man göra innan, det ser ut så här. Man springer fram. Och så gör man så här. Och sen egentligen så är det bara, detta bra att öva på i snön för att det är inte så ont om man slår sig. Så att det är egentligen bara att slå runt så ser man hur bra man kommer. Och det man ska tänka på är att sätta armarna ganska rakt fram. Ha raka armar. När man kommer ner så ska man dra till jättemycket med fötterna bakåt. Verkligen. Så man zoom, kommer runt där vid. När man drar runt så där, så ska man så trycka till. Så man trycker och drar. Det är egentligen så här grundgrejerna. Och om man testar så kan det se ut ungefär så här. Om man klarar det i början då är man väldigt duktig. Det blir nog inte riktigt så fint. Och sen från där så är det egentligen bara ännu mer tryck, ännu mer dra i hälarna. Ser ni, så blir det bättre och bättre. Och när ni kommer här vid, då ska ni tänka på att det inte är en kullerbytta detta, så det ska inte vara något sånt här. Ni ska inte böja ihop er så här framåt. Utan ni ska vara liksom där vid. Sen köra. Ni ska inte liksom vara så här. Utan sen när ni kommer här vid, sträck på er. Som en tjum där vid. Så liksom blir som en tjum som kommer över så. Tänk att fötterna ska landa först. Ja. För om jag, liksom, om jag böjer på mig blir det typ så här. Det händer ingenting om jag tar samma fart och istället sträcker på mig.